Ser jag ändå. Du ska stå bakom. Jag vet inte. Jag kommer ut med det själv i alla fall. Kan vi inte gå runt så här hela dagen sen? Hoppen skin ska det ju funka. Ja, men lägg det inte ner. Så. Det här är fan top notch. Okej, okay, här är vi här. Okay. Nej, nej. Hora. Här ska vi gå härifrån. Du är så kall. Jag fryser i här. Ge mig en hand. Det är så kallt, jag fryser ihjäl. Ge mig en hand. Ni låt. Ett, två, tre. Det gick jävligt bra. Nej, nej, nej. Top-notch, eller vad sa du? Det roligaste ordet var mat. Håller du på att filma hela spektaklet? Ja. Det roligaste ordet var mat. Kan du gå upp? Jag ber. Kan du göra det? Vi är samma person. Kan du göra det? Ta mina skor om du vill. Nej. Vi kryper. Ja, men det roligaste vore om vi var nakna. Nej, han ska klä av. Du kommer inte ens lyckas med det. Då är det så. Jag tror jag bajsar på dig. Jag ska bajsa. Nej, men fan, jag ska inte bajsa när jag sitter här. Och börja inte sitta med fötterna. Nej! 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 Kom, vi går. Kissa på dig. Hur gamla är folket på den här stugan? Vi kryper oss. Fri den här stugan. Vänster. Så, nu. Och höger. Jag vet. Vi är uppe i farten. Okej. Vi är fan den ultimata människan. Vi har 8 armar och 8 ben. 8! Nu! Vänster ben! 1, 2, 3! 8 armar och 8 ben! Nej! Nej, men Niklas! Nej, Niklas, nej! Jag har problem här. Vi måste komma... Det gör så ont! Okej, vi är tillbaka nog. Jag kommer inte ens kunna klara av mig. Jag måste upp igen, jag börjar få paniken. Okej. Försök igen. Knuffa inte ner oss nu. Nej. Knuffa inte ner oss nu. Fitta. Bra, vänster. Höger. Bra. Och vänster. Nu kör vi. Vänster. Upp. Och höger. Nej, det är bara vänster. Nu. Vänster. Den här låten så sen. I wanna lose your love tonight. I wanna lose your love tonight. Kolla örat. Se hur mycket snö han har gjort. Vänta, Thomas. Ta hit örat. Och så bara rensa det här skiten. Hur mycket snö har du örat? Det petar ju in du. Hämta en sax. Ja, det gör jag. Hämta en sax. Klipp upp där. Klipp isär dem. Ja, vänta. Sist, ligg still så hämtar jag sax. Vi är sen på. Ja, men jag kan komma över ändå. Vänta. Nej, men jag mår bra! Jag mår. Jag har allt jag vill ha det.